Det norska kronprinsparet Håkon och Mette Marits granne tröttnade på att han hade för dålig utsikt i Skaugum utanför Oslo. Oslo bestämde sig för att ta saken i egna händer. Tog fram motorsågen och gjorde rent hus, allt för att få sol på tomten. Problemet var bara att träden stod ju på kungligheternas mark. Här ser ni dem förresten. Det här var i samband med prins Carl Philips bröllop faktiskt. Grannen gick lite för snabbt, helt enkelt. Grannen tyckte att det blev väldigt vackert, men då medveten om att det blev lite fel. Det sa han skamset efteråt. Men fin utsikt blev det i alla fall. Precis.